Ja, jättetaggat att göra min uppträdande och jag hoppas jag får 4 gröna ljus. Den iranska upplaga av Talang som just nu spelas in på Älvsjömässan. Programmen vänder sig till den del av världen där persiska talas, främst Iran med sina drygt 80 miljoner invånare, men även Afghanistan och delar av Turkiet. From what I know, this is probably the biggest production, TV production in Iranian history in this genre. Inte långt från Älvsjö bor Mustafa som noga har förberett sitt tävlingsbidrag. Mustafa kom som 16-åring till Sverige från Iran där den afghanska familjen lever som flyktingar. Nu kommer de kunna se honom på TV. Ja, jag hoppas de kommer att se den helt enkelt. Och de kommer att bli jätteglada. En domare gav Mustafa rött kryss innan han ens sjungit klart. Till slut fick han 2 röda domarröster och var därmed ute ur tävlingen. Nu förstår jag att hur saker och ting är när man är på en jättestor scen. Och man måste vara ännu bättre för att kunna gå vidare.